debatt får presentera sig för med damerna. Åsa Hestner Blomqvist heter jag, kommer från Logica. Jag tänkte slå ett slag för arkivarien, eftersom jag är arkivarie själv då. Det gäller att prata i eget namn. Och det tanken helt enkelt som jag har haft när vi har jobbat kring de här olika e-arkiveringsprojekten som jag har varit med i, det är: glöm inte att ni är arkivarier och den kompetens som ni besitter. Man landar så lätt in i massa olika begrepp, och det är system och det händer saker hit och dit och högt och upp. Men glöm inte att ni är arkivarier. Vi har en väldigt bra kunskap om just informationsvärdering och gallring, inte minst. Och gallring, visst är det häftigaste vi håller på med, eller hur? Men man kanske inte ska arkivera allting när man slutar med e-arkivering. Tänk på att värdera informationen även i era e-arkivprojekt. Jag är så skär att min son ringde för 12 minuter sedan och skrek: jag tog körkortet. Jag håller på att fundera på om jag köpa rattmuff och tärningar och grejer. Jo, nej, men jag säger lite grann. Tone Forsten då, affärsområdeschef på Tieto. Jobbar just med det här området. Och jag känner precis som ni sa, att när man har klivit in i den här rollen och tittar tekniskt sett, ja, det är klart vi löser allting. Men jag börjar se nu när jag har pratat med många av er i olika forum att det vi faktiskt saknar är just det vi berör under de här två dagarna. Att få ihop det här mjuka, det kan vara allt ifrån regler, policies till faktiskt förståelse och begrepp och allt det här. Och det här kommer jag att titta mycket, mycket starkare på som affärsområdesansvarig. Hur vi får ihop det här. För det är klart som tusen att vi fixar rent tekniskt, det gör vi så småningom. Men vi måste förstå det här. Så jag är glad att få vara del i den här panelen för att försöka förstå ännu mer och svara upp de här frågorna. Jag heter Per Elversson. Jag har en son där hemma som är 4 veckor gammal. Så om jag skulle råka somna här så är det inte på grund av vår diskussion utan för det är sömnbristen. Och jag har fullt upp att försöka bevara de stunder vi har när man är alldeles nyfödd med kameran. För att komma ihåg det där sen. Jag har pysslat med digitalisering i stort sett hela mitt yrkesverksamma liv. På 90-talet så i vågen efter desktop publishing kom så jobbade jag på en högskola på förvaltningen. Där pysslade vi med något som då kallades för print on. Att studenterna skulle kunna plocka ut den kurslitteratur de ville utan att man var tvungen att ha den tryckt i förväg för att originalen var digitala. Det var skithäftigt på 90-talet. Digitala original. Det var innan vi hade iPad och Kindle och sådär. Sen så jobbade jag med digitaliserade ansökningsprocess på en statlig myndighet. Där de sökande skulle kunna gå in på en e-tjänst och skicka in sina ansökningar elektroniskt. Och de diarieförs automatiskt. Och nu så jobbar jag på en systemleverantör som heter Formpipe. Och mitt senaste digitaliseringsarbete handlar just om bevarande. Och jag heter Fredrik Samson och jobbar på Ida Infront. Och jag är en sån där otäck IT-snubbe i grund och botten. Men jag har ägnat de senaste 10 åren på att försöka lära mig att prata arkivariespråk. Just för att kunna prata med våra kunder och blivande kunder om våra arkiveringslösningar som vi har hållit på med ungefär 10 år. Så att, och hem ganska nyligen så fick jag den här kommentaren: är du arkivarie egentligen? Det tror jag liksom ett gott betyg på att jag faktiskt har lärt mig att prata. Problemen med att digitalisera äldre handlingar just på grund av handskrift och sånt där. Och jag kan säga att det är inget gammalt problem. Jag kan ju inte ens läsa min egen handskrift här emellan. Ska vi börja med snäll eller ska vi börja gå med lite stygg fråga direkt? Så? Okay. I grund och botten, vi är ändå konkurrenter med varandra. Vad är största fördelen för oss som kunder att ni är i en konkurrenssituation? Ja, men det är en jättebra fråga. Och jag tror att det finns en stark fördel i den. För någonting som vi behöver, nu handlar det om arkivbevarande, men när det gäller IT-system för förvaltningen. Någonting som är jätteviktigt är att det finns standardlösningar, standardsystem som vidareutvecklas, som det finns support på, som man kan få förvaltning på, som man kan få en uppgradering på senare.
då är det bra att det finns konkurrerande bolag som är tvungna att vara på tå och uppgradera sina produkter och hålla dem up to date. Så det tror jag är bra. Mm. Ja, vi som leverantör har ju dessa två vänner som partners. Medan så här blir det utmanare. Som har partner. Som är partner. Så, och de är partners. Ja. Så att, nej, det var ingen bra. Nej, men om man säger så här då. Inga frågor. Om typ 10 år. Jag kan ju ändå tänka mig att om vi utgår från det här med Riksarkivets krav på leverantörer som beroende. Det är egentligen i grund och botten ett problem för er. Alltså för som kunder är det väldigt bra. Alltså, vi har möjligheten att marknaden ska utveckla ett system som vi kan lämna och gå in i nästa system för att det finns en standard. Då tänker jag så att över sikt på en 10-årsperiod så kommer ni behöva profilera er med andra tilläggstjänster också. Alla kan inte ha ett öppet arkivsystem där man går efter dagspriset ungefär, vilken leverantör man väljer. Hur ser ni er produkt- och serviceportfölj ut om 10 år? När vi snackar bevarande så är en 10-årsperiod ganska kort. Vi siktar ju på att det som bevaras i våra system ska leva mycket, mycket längre än så. Om vårt mål då var att sitta och leverera samma system i 500 år eller 1000 år eller vad vi nu snackar för tidsrymder så skulle det bli ganska långtråkigt. Så är det ett problem för oss att bevarandet är långsiktigt? Nej, absolut inte. Det vi levererar är ju möjligheten att starta det här långsiktiga bevarandet idag så att det ska hålla i 500, i 1000, i 500, 1000 år eller hur länge vi nu ska leva. Ja, det är ju för sig sant. Jag menar på att om kunderna lämnar ert system, ni måste ju ha någonting annat att konkurrera med också. Har ni liksom en strategi för hur man kan bredda till exempel produktportföljen över tid? Alltså, är bara offentlig sektorn egentligen en kund? Eller har man till exempel pratat om privata kunder när det gäller bevarande? Alltså jag som arkivarie kan ju se ett problem med. Alltså tänk er själva. Jag är född på 70-talet. Alltså mina föräldrar fotade väl en del, men så jäkla mycket bilder blev det inte. I dagsläget så framställer vi extrema mängder digitalt foto. För att alla har en eller två mobiltelefoner och sånt där. Det är oerhört lätt och vi skapar ett väldigt stort digitalt arv för privatpersonen. Men frågan för om privatpersonen har liksom fattat att man verkligen behöver ta hand om det här. Så att här finns ju risken att det kan bli en lucka, en historisk lucka. Det är ett arkivmaterial som fortfarande är intressant även om det kanske inte rör oss direkt. Men är det någonting som ni har funderat på? Bredda marknaden? Ja, absolut. För vi som sagt har jobbat med offentlig sektor under alla våra år, över 25 år. Så att det var naturligt att starta där med just det här med. Och behovet kring arkiveringen har varit ganska tydligt i offentlig sektor. Men under den här resan så har man ju också stött på att det är egentligen samma problematik som man har i privat sektor. Eller egentligen alla organisationer som har information så finns det information som är värd att bevara. Så att, och där ser man ju att man får egentligen helt enkelt komplettera produkten med tilläggstjänster och mervärden som kan vara specifika för olika branscher. Och det handlar om att kunna ta hand om kanske mer specifik typ av information som hanteras specifikt för andra branscher. Kunna presentera den på lämpligt sätt och använda den i verksamheten. Det är också så, tänker jag, om man går in i den enskilda sektorn kanske ännu mer mot, ska inte säga privatpersoner, så liten kund kanske inte, men att man vill ha de här berömda molntjänsterna, det vill säga att man vill ha det som en tjänst istället för att man hanterar det själv. Och där tror jag också att man har större möjligheter till det, för lagstiftningen är inte riktigt så hård när det gäller det. Och det är fortfarande en del av vårt kulturarv, så det är någonting som vi bör ha med i vaken. Jag vill berätta en liten anekdot bara väldigt, väldigt snabbt. För några år sedan så kollade man på Tekniskt magasin eller Vetenskapens värld och tv-program som handlar om det här. Och då pratar man just om privatpersoner och hur ska vi vet vi att vår digitala information inte kommer att leva för alltid. Man diskuterade, man pratade och man visade att det här var ett internationellt program. Jag skulle gissa att det var tyskt, men jag är inte säker. Och jag tänkte snart kommer arkivarierna. Snart kommer de prata om oss. Och så småningom till slut, efter att det kanske gått 3/4 av programmet, så jo, det finns en grupp personer här i samhället som är gett förtroende att hantera vårt kulturarv. Och det är arkivarier. Och tänkte, yes! Och sen så intervjuar de en bibliotekarie. Och det var väldigt sådär, nej.
Men alltså det, och jag tror också där att det är viktigt att vi förklarar att det finns. Det var det som var lite av min poäng med lilla anekdoten, att vi är ganska dåliga på att marknadsföra oss till andra än de som har lagkrav på sig att hålla på med det. Jag är också född på 70-talet, så jag har också bläddrat igenom föräldrarnas bilder, även mor- och farföräldrarnas bilder. Och jag satte mig faktiskt skannade igenom samtliga bilder. Det tog mig all ledig tid, tror jag, 6 veckor. Men jag har det digitalt. Och jag står precis inför det du frågar efter. Jag vet inte 17 hur jag ska se till att det överlever. Jag ger en hårddisk till min systerson och en hårddisk till min syster för att se till att om det brinner hos mig så försvinner inte. Så att jag skulle jättegärna se att det fanns en sån tjänst, och jag skulle jättegärna få Formfight utveckla den för privatpersoner att bevara. Får vi se om det kan finnas. Ja, det var ju det här, du var inne på någon form av samlingsbegrepp när det gäller foto, om du ska prata foto egentligen. Men det traditionella är väl att man kanske lämnar in det till ett museum eller något sånt här, att de tar emot det. Den traditionella biten av fotosamling från någonting. Ni hörde frågan, det är egentligen påstående att man som privatperson kanske lämnar ifrån sig sitt material till ett museum. Men visst, det är ju, alltså ett museum och biblioteket, det är alla delar av infrastrukturen för förvarandet eller bevarandet av kulturarvet. Men det är fortfarande intressant att se om leverantörerna här har börjat fundera på en affärsstrategi. Det är det jag lite ute efter, om man tittar bara som offentlig sektor som kunden, eller man kan tänka sig att man kan faktiskt ha en produkt som passar lite bredare. Som alltså, till exempel den privata marknaden. Den tekniska lösningen ser ju likadan ut, oberoende om det är offentlig sektor eller privat sektor. Det som är att offentlig sektor är så mycket långt framför. Alltså man har ju haft det här, de här kraven på sig hela tiden. Så den offentliga sektorn är ju 10 år minst framför den privata sektorn när jag tänker på de här sakerna. Så vi kan sälja precis samma produkt till privat sektor, men köpintresset är inte jättestort ännu. Ja, men det börjar komma definitivt. För ja. Vi märker att det, om man slår sig av hur lika problematiken är egentligen, och som du säger att det är precis samma sak man behöver. Det heter lite andra saker i privat sektor, men behovet är precis detsamma. Vi har ju bort på Bromma här, så har vi ett företag som heter Centrum för näringslivshistoria. Lagar allting från 200 stora industriföretag, Ericsson, ICA, Hennes och Mörmets Wallen. Och de vill ju också bevara sitt arv, så att säga. Så det står allt från glassgubbar till telefonkiosker, och det ska arkiveras och berikas med information, men också digitaliseras. Och de har byggt det på en så kallad standard som man försökt att hitta fram, och sen har man byggt någonting kring ett Google Tool som gränssnitt för att lägga in det här. Och man matar. Sen får man givetvis fundera på över tid då. Vem ansvarar för att skriva om eller ta ut och göra om det? Men absolut, det finns. Men vi måste ju anpassa oss. Jag menar, vi försöker anställa yngre människor hela tiden som tänker annorlunda och ta tillbaka. Men vi måste också ta med oss det här kunnandet i framtiden. Ett sätt att bemöta det. Ingen bättre svar än så. Det är intressant att se att det finns en tanke på hur man kan utveckla produkten. Absolut. Utanför den offentliga sektorn. Någonting som jag kan uppfatta att vi är lite dåliga på i arkivvärlden, det är väl att, eller, egen erfarenhet säger att jag har legat på väldigt många olika leverantörer och försökt att få dem att förstå att vi har vissa behov och vi vill kunna exportera ut ett material. Och då funderar jag på, ja, som du sa, ni är samarbetspartner, några av er. Men det är ni ute och visionerar också mot andra standardprogram för att sälja in era lösningar där. Men det hade ju varit ett beteende som hade gynnat oss också i längden. Förstår ni vad jag menar? Mm. Ja, tror jag. Mm. Jo, men vi träffar oss och fungerar, tycker jag, verkligen ute i praktiken. Att man träffar de andra leverantörerna, och alla våra kunder har en massa leverantörer hos sig, så att man hamnar alltid i situationer där man får samarbeta. Och det är liksom en naturlig del. Och ibland klickar det, så då söker man samarbete mer aktivt. Ja, men ni har ju era nätverk. Mm. Ungefär samtidigt som arkivarierna och kulturmänniskorna har sitt nätverk. Det är ju inte alltid de går i varandra. Det är även så att andra leverantörer kommer faktiskt till oss. För de vet att de har en produkt ute hos många kunder.
som behöver ställas av informationen från. Och alltså, vi blir också uppvaktade av andra verksamhetssystemsleverantörer för att se hur kan de utnyttja våra produkter. Ja, men det är ju på inget sätt vi hämmar någon. Vi gör ju Marcel Logic eller vi som tar emot fler partners. Men jag ser ju mer som till exempel läkemedelsindustrin där Astra då plötsligt säger upp 1200 forskare och så flyttar man delar av R&D, så att säga, utveckling ner till Lund, till det här centret, för det är mycket mer snabbfotade företag. Men de här snabbfotade företagen orkar aldrig göra alla industriella processerna. Och då samarbetar man. Och de här bolagen som sitter nere i Lund, de är flera stycken. Och de träffas ju hela tiden och utbyter. Sen väljer man att leverera in någon form av delprodukt in till en större leverantör som kanske får faktiskt att slutföra det. Och sen kommer vi som återsäljande partner och tar över distributionen av det. Så att det där pågår hela tiden. Men om jag skulle vilja forska på Kristinehamn så kanske inte jag vill åka dit för att titta på protokollen. Alltså när man pratar om Wikipedia-effekten. Vi ser ju att människor är benägna att faktiskt lägga tid gratis mot att man får tillgång till ett material. Och detta skapar ju någonting, ett mervärde för samhället. Det är en oerhört intressant effekt. Det är en stor utmaning för oss, skulle jag säga. Tillgängliggöra. Jag tänkte också, det kan ju också lösa det här problemet. Jag har jobbat själv som kommunarkivarie i Strängnäs ett antal år och vi fick ganska ofta förfrågningar på material som tillhörde landstingets arkiv från studenter som ville forska på det. Och det här kändes ju också träget. Det låg ett stort sinnessjukhus, hette det bland tiden, i Strängnäs. Som många vill forska på, för man tror att det skedde en hel del tokigheter där ibland. Och det var ju bara så att tyvärr, då får man åka till Nyköping. Och studenter i Eskilstuna och Västerås åker inte till Nyköping för att forska. Så då flyttar de inriktning helt enkelt. Plus att i Sverige så har 80% av alla svenskar besökt ett bibliotek någon gång i sitt liv. Runt 50-60% tror jag det var som någon gång besökt ett museum. Har ni någon aning om hur många som någonsin har besökt ett arkiv? Det var mindre än 1%. Och det är väl också en sån här grej att men man kommer inte till oss. Jag tror inte vi kommer att bli publika på ett sätt som museer och bibliotek är. Kanske inte ens i meningen att man ska vara det som ett arkiv. Jag vet inte, det får ni fundera på. Men poängen är ju att om vi kan dela med oss av informationen så kan vi lämna ut arkivet istället för att man får komma till oss. Så vi är ganska stängda och svåråtkomliga ibland rent geografiskt och fysiskt att komma till. Hur många här inne har fysiskt varit på arkivet Library of Congress? En, två, tre. Ja, några stycken. Hur många har tagit del av deras material på nätet? Alltså, wow. Det är rätt stor skillnad. Nej, men det är ett jättebra exempel, det här FSA-arkivet. Jag tänker när du menar Foreign Security Administration. Avhandling just om fotomaterialet där. Och då självklart var jag väldigt glad för att det var tillgängligt på det här sättet. Men också samtidigt menade på att från sina kollegor så mötte man lite utan en skeptis. Alltså en skepsis. Där att hon kunde sitta på sitt doktorandrum där i Lund eller Uppsala hon tillhör, och sköta hela sin forskning. Hon slapp ju lämna. Hon behövde inte åka till arkiven och titta på materialet fysiskt. Kanske lite tråkig inställning, men det digitala materialet är faktiskt fullgott att forska på. Det är egentligen väldigt få tillfällen som det fysiska materialet i realiteten tillför någonting annat. Alltså som är viktigt för forskningen än den digitala kopian. Om man forskar i pappersfibrer och sånt där. Så, några fler frågor i publiken? Jag börjar fundera på att kanske börjar bli dags att... Min son vill ha hem bilen, så att... Det sista gången såg jag inte.